Hej då på er, så tillbaka på en ny video här på min kanal. Och vi ska köra lite Fortnite. Bara dra igen en fet solo. Och ja, så det är det vi kommer göra helt enkelt. Jag tror vi drar en anarchy här. Jag är ganska trött, klockan är typ 10 över 11. Så men det är ju ändå lördag kväll, som man jag ska hålla på en liten stund. Vi kanske kör 2 solos. Kan bli max en 40 minuters video, men det är bara värt det. Ska vi? Nej, vi tar nog långa radon där borta. Alltså. Eller nej. Vi tar nog under. Det gör vi. Hohoho! Lek inte med pappa. Okej. Ta den här kistan snabbt, va? Kan det bli en big shield eller minis? Jag skippar granaterna just nu. Han har nog... Nej, vi kan luta här upp också. Luta färdigt, herregud. Såg ut som han hade lite stress där. Vi gör sådär va. Oh my god, så slår jag er. Vapna, pappa, sluta fan. Jag behöver dock inte 2 olika rifles. Okej, vi rör oss nog in direkt till safe. Lutar här borta dock. Lite snabbt bara. Tack för slurpen. Alltså, jag tror faktiskt att det kommer bli en väldigt bra match, alltså. Tror det. Alltså, ska man byta den? Ja, vi gör det. Bak, gör det. Eller om man får en bolt här skulle det vara perfekt. Eller minus. Vad gör jag?
Alltså, jag skulle nog inte säga att jag är bra på långt håll. Jag är mest bra på närkamper, typ som shotgun fighter och sånt. Okej då. Nu får man en volt här inne, va? Nej. Fattig sol, det var ju kul. Alltså, inget händer ju. Detta blir ju en avstönt video. Vart är alla? Jag vet, jag är i Kanarsie, men det var där bussen kom först. Antingen brukar det vara mest fighter runt ungefär retail salt. Det är något runt där. Sen mycket runt här, liksom vid shift i fotbollsplanen och tiltade runt den och runt här Loot Lake också. Det är många som springer här. Ska springa över till safe, eller många gör vi den här alltså springer emellan här vid vattnet vid den här stigen här borta. Och så går det ju ner här. Så jag skulle nog säga typ här och här är det mycket med fights. Och här är det mycket fights. Det är det jag tycker, Alva. Ja, var det ju tyst. Kör lite tack play. Och redan har hört här. Alltså det var ingenting i tiltet alltså. Visst. Jag var det. Jag var där borta. Bra jobbat. On fire. Nu är vi on fire alltså. Gör dateka special. Men jag brukar ha sniper på F ibland om jag ska försöka vara snabb i reflexen. Ibland har jag den bara på 4, ibland har jag den på F. Som om jag rocket launcher, då har jag snackat på launcher på. Så det beror på vad jag har. Men ibland har jag den på F. Fast jag går så annorlunda. Alltså liksom. Men det måste jag ju. Kolla här. Vi ser här. Jag använder W för. Alltså jag använder pekfingret för W. D trycker jag ner med tummen.
A trycker jag ner med ringfingret. Och antingen är det så här eller så brukar det vara så här, ibland så här. Alltså jag varierar så konstigt, eller ja, det var lite dålig filmning där alltså. Men alltså jag varierar så mycket på mina fingrar. Nu håller jag liksom med pekfingret, nu håller jag med långfingret på, alltså på W snackar jag. Kolla nu. Babum. Babum. Surprise. I alla fall, alltså min facecam är så dålig. Så ny locker. Ska man ha den istället för A-floss? Men A-floss är för god. Tror ni, snart får vi dark vad jag gör eller. Jag kan inte uttala det. Jag usch, jag är så. Nästa weekly om 5 dagar alltså. Då får jag min fina lilla dark vad jag gör. Jag vet inte hur jag ska säga. Vi kör en solo till. Hur länge har vi spelat in? Jag ser inte det. Det får bli en ganska lång video detta alltså. Ska vi musik? Jag gör det bara lätt på YouTube istället. Best music rap. Oh men vad gör jag? Nej, jag kommer ju åt. Au. Men det är socker överallt. Oh my god, alltså jag är så stökig. Det kanske inte är så hög volym på musiken. Alltså, varför gör jag så här? Det är ju snart ett tics alltså. Nej. Va, ja. Gött, inte husen nu också. Vad är det här? Vad är det här? Nu. Tack för den. Hoho!
Det känns dock som detta är en stream, men det är det inte. Vad gör jag? Pumpen till gamet då. Herregud. På det jag ska skjuta på, alltså skottet måste gå dit, eller jag måste skjuta på mitt mål. Jag blev jätteräckad. Alltså, oh my god. Mitt aim går liksom straight nu, men när man har crossbow då går det inte som planerat alltså. Bara för tillfället. Detta får bli en vinst i alla fall. Så får vi en vinst på kanalen. Thank you.
är så man spelar Fortnite. Oh my god. Nu är jag så här igen. Och risky jag gör det. Det var bara morsan, hon skulle gå och lägga sig. Ja. Hon lever jag med varje dag. Herregud. Godnatt. Nej, åh, jag orkar inte mer. Kommer stormen också. Inga kills. Jag är lika snabb som den. Lika snabb. Jo, jag bor. Jag är lite snabbare. Den är min alltså. Jag får göra så här, sen så får vi ta medkittet när jag kommer in.
Alltså, det kanske lägger till lite med ljudet, var att det stängs av lite stund. Ska väl se om jag fixar det. Jag får vara kvar så länge med Alva. Eller nu. Det är ingen mer. Man pampar sig. Oj, oj, oj. Det är blod. Jag gillar när det slutar i fatal. Eller runt där i alla fall. Inte blir moist idag. Då är det bara slappigt. Någon som sköter bort det då?
Och ja, jag hoppas att ni gillar denna videon. Alltså det där var segt. Hoppas att ni gillar videon. Och gilla, kommentera, prenumerera. Och gå in och subba på min Twitch Prime. Nej, Twitch kanal. Okej, okay? Tatikas med ett litet D. Det bara gå in. Följ mig på den. Detta är stjält nu, för jag kan inte prata. Jag hoppas att ni gillar denna videon. Syns i nästa. See you.